Tillbaka igen på världen. Vi ska göra GTA. Vi tänkte, som ni ser på titeln i videon, så ska vi ta en bil och åka till staden. Ja, vi ska det. Stick in till storstan. Inte för att jag är dum. Jag måste ha motorcykel. Jag snor den på vägen dit. Eller förresten, varför inte ringen här? Det är ju bra. Vi ska... Ja, vi kör GTA. Vi ringer en motorcykel. Sorry om det låter lite i micken. Alltså, vi håller på att fixa hur den ska stå. Men så här kommer jag. Ja. Nu kör vi i alla fall. Då ringer vi. Inte vapen. Ta telefonen. Jag vet att den ligger. Jag är inte dum i huvudet. Kanske är. Ingen vet. Kontakt. Mekaniken. Då ringer den. What you need, boss? Some wheels? I can bring them around. Vi tar den här Kuma. Den är rolig. It's on the way. Okej, då borde den komma snart. Eftersom att vi ändå är här, så varför inte? Jag tänkte bara skjuta lite på butiken. Nu. Så. Där står den. Där står motorcykeln. Och motorcykeln står där. Vi kör nu. Okej, vi kör. Förlåt för att det låter lite konstigt just nu bara. Vi håller på att fixa lite med micken. Men nu har vi försökt en stund. Och nu har vi klarat det. Eller ungefär. Så nu fortsätter vi. Okej, då måste vi hitta något bra. Vad sägs om att köra här? Gasa, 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 gasa. Inte in i träd! Gasa, gasa. Nej, skit. Det går inte. Måste stegra lite. Som ni ser är vi... Då kör vi stans i världen. Nej, du inte! No! Fucking asshole in the game. Vi kör. Motorcykeln är där nere. Den tar vi. Kom igen. Hitta den. Nu fortsätter vi. Vi fortsätter köra nu. Vi ska upp i bergen igen. Vi kör igen upp i bergen. Vi stegrar lite nu. Kolla. Nej, misstänkt. Direkt. Och ska vi testa? Nej, vi kommer dö, vi kommer dö, vi kommer dö! Ja, det gick ju bra. Väldigt bra på det här, vet ni. Vi hämtar vår motorcykel. Vart är den? Är den där uppe? Fett jobbigt. Jaha. Ja. Då springer vi hit. Då får vi springa upp hit i sådana fall. Nej, har den hamnat där på den där plattformen? Det är så jäkla jobbigt. Kom ju upp här, hoppas jag gör det. För det är så... Nej, det gör jag inte. Jag får gå upp här. Det är väldigt jobbigt att göra det. Varför kunde inte bara... Ja. Jag skulle inte ha gjort sådär. Det är kul att
att det är kul att ha en YouTube-kanal. Det är faktiskt rätt så kul att spela YouTube. Eller spela. Eller att ha en YouTube-kanal som folk kan kolla på. Det är faktiskt rätt så kul. Ja. Nu ska vi i alla fall köra lite GTA. Som vi gör. Ligger den här på vägen? Ligger den här på vägen? Gör den? Nej, det gör den inte. Fyllo. Alltså inte för att ni är det såklart. Nej, jag väntar till och ner. Nu måste jag gå upp hela vägen. Ja, nu har vi hittat vår motorcykel. Den låg här uppe. Vi kör. Vi fortsätter neråt. Till vår startplats. Woho! Ja, det var en bra landning. Alla tror det. Ja, håll loss om inte det händer. Sorry, det var inte med flit. Vi ska bara göra någon riktigt nice stans. Så! Jag tänkte köra igenom det. Hoppa upp på den där och göra något fint. Det blev inte så. Vi kör, vi testar igen. Kör vi igen. Vart är den? Oh, it's stunt. Oh, it's stunt. Oh, Sony, Sony. Fett nu. Här är det. Boom. Vi fortsätter. Nu kör vi. Inte det vattnet. Inte destroya. Snyggt. Alla såg att det var snyggt, eller hur? Visst var det? Ja. Men som jag sa i vår förra video, eller min förra video, så sa jag... jag skulle fortfarande gärna... Nej, fuck! Nej! Ja. Vi får ringa moral, eller vad är det, 17 minuter? Ja, vi ringer den där grejen så man kan få tillbaka sina grejer. Morals Mutual. Morals Mutual Insurance. How can we help you? Inte T20. I'll do my best. Så. Oj. Vart är den? Ja, vi måste ringa mekanikern. Fast... Eftersom att de står här. Du tror inte att du kan överleva det här. Tro inte det, för att det gör du inte. Så. Eftersom att vi efterlyste så ringer vi lite grejer här. Jag tycker vi tar och ringer. Slåss inte bra. Vi tar och ringer Lester. Nej, inte Lester. Mekanik. Så beställer vi våra Kuma. Hejsan. You need something, huh? When you arrive, let me know. Den här Akuma. Orkar inte. I bring it by. Nej. Nu. Ja, nu dog jag. Godnatt, sa de. Jaha, det var ju kul. Vart min motorcykel är? Ringer det någon? Nej. Vart är vår motorcykel? Vart är den? Ja, jag får... Lester, idiot. Jag får säga Lester till mekaniken. Han heter mekanik, inte Lester. Han är så jävla dum. För att om man ringer honom, då svarar han. Men så när man dör, precis då, då ger den inte den man vill ha. You calling for some wheels? I'm Johnny on the spot. I'll hook you up. Vi vill ha vår Akuma, eller hur? Kom igen. Jag kan inte!
Ja, då får vi göra något annat nu då. Okej, I got stuff to do. Eftersom att vi ändå är här så brinner vi lite, tycker jag. I'm the man. Vi brinner. Vi brann inte länge. Det gjorde bara lite ont. Fick lite brännskador. Men vad ska vi göra? Varför ligger en vapenbutik här? What the fuck? Fan vad dåliga de är på att köra. Den har en soptunna. Den sitter fast på en soptunna. Det här måste jag ta en bild på. Sitter den fast på en liten soptunna. Konstigt. Okej, då har vi den bilden. Ja, men tog vi en till bild? Nej. Nu tar vi en bil. Vad sägs om den här lilla tracken? Vi tar den, kör runt lite. Hoppar på, håller på med en massa konstiga saker som inte finns. Radio, det vill vi inte ha. Ja, alltså vi måste... vi måste sätta upp karta. Här, hit ska vi. Vi säger... Här borta i stan. Här i storstan. Vi ska... Jag orkar inte. Kan vi inte dit? Vi drar... Inte i klädbutiken. Det stänger vi av sen. Sådär. Nu kör vi. Okej, den spelar här. Vi sticker. Han hade säkert inte rån eller någonting. Alltså sticker vi därifrån med vår lilla bobcat. Står det där nere? Jag vet inte om det är en bobcat. Alltså jag började liksom köra... jag började kolla på GTA när... Jag såg en kille på YouTube. Skulle kolla vad det var. Så började jag tycka om det. Så nu har jag kollat på det ganska länge. Och ja, sen har jag börjat spela GTA. Med min kompis konto. Det är därför jag ville bli testad i YouTuber. Se vad som händer. Fram i livet. Oh shit! Såg ni den där bilen? Den måste vi få tag i. Det ser ut som Transformer. Tänk om det är Transformer. Hur ska vi kunna... Den är snabbare än oss. Vi hinner inte ikapp den. Fan. Skills. Proffs. Jag kommer aldrig... Dog den där killen bara för att jag råkade köra in den. Typ 180. Vi hittar en sån snygg bil någon annan gång. Nu har vi den. Ska vi spara den? Hoppas den är snabb. Det är den säkert. Den är säkert riktigt snabb. Ja, men nu förstörde du min fina bil. Tack. Tror jag är glad nu. Jag hittade en fin bil. Jag ska köra lite snabbt. För att inte... Är jag efterlyst? Han borde vara efterlyst. Jag pajade min fina bil. Han tycker det... Alltså, han ringer polisen, tror jag. Jävla idiot. Fuck. Är det bara han har sagt det? Här kör vi ut.
Ja, vi hade flyttat. Fortsätter. Ja, vi behöver blod på bilen. Vi fortsätter. Ner här. Kom inte! Kiss. Vi kommer behöva snart slänga den här bilen. Vi fortsätter. Helt ärligt. Vi har en watcher just nu. Ifall ni ser det här, eller kommer se, så tipsa gärna era vänner om min kanal om ni tycker ni är bra. Ja, om ni inte tycker ni är bra, och kanske era vänner tycker det, så tipsa gärna dem. Sen blir de tipsa sina vänner som tipsar sina vänner, ja. Ja. Så det skulle vara kul om många såg mig! Sorry. Du kan få bada. Du kan få bada nu. Det är lugnt. Det är lugnt. Det är snälla, va? Nej, det är lugnt. Jag sa det precis. Det är lugnt. Du kan bada nu. What the fuck? En naken tjej sprang precis ut på bilvägen. Bara för att jag råkade... Så hon ska fan leva länge. Hon hade ett väldigt kort liv. Ja, hon var typ 19 år. Hade precis gjort barn med sin pojkvän eller någonting. Fan vet jag. Inte fan vet jag vad hon hade tänkt i sitt liv. Jag har kanske blivit en människa mindre i världen här. Har de pengar på sig i bikinin? 30 sp... Nej du, jag vill ha en kniv och sätta den i ryggen på dig. Jag inte vet jag varför direkt. Det är bara kul. Nog dött för länge sedan. Ja, du kan åka förbi. Du också. Du måste hitta någon riktigt en del. Den här tar vi. Den ser snabb ut. Det är Diamond. Det är en sportaktig bil. Så har du en radio på, men det är en sportbil. Den kör över 200 km i sekund. Vi åker upp här. Försöker. Polis! Sluta förstöra min dyra bil jag köpte. Jag tänker inte vända om. Ni är så lurade bilar. Biljävlar. Så varför hittar vi aldrig till stan? Var det inte det vi skulle göra? Det var inte polismördarfest. Ja. Det här blir... Inte som vi hade tänkt oss direkt. Vi måste inte stå nu. Vi måste det. Annars har jag dissat min... Eller annars har jag lurat mig. Och det vill jag inte. Så nu drar vi. Nu drar vi till stan. Dog du? Yes. Killshot. Där borta i storstan dit vi ska. Fortsätter. Det var inte jättelångt. Eller det var det bara vår bil som var riktigt snabb. Nu har vi gått 4 minuter. Så nu tar vi och ringer. Nej, polisen är fortfarande efter oss. Vi sticker. Jag vill ju inte direkt bli mördad när jag ringer mina kumar igen. Vi kör. Alltså jag är ingen läster, jag vet inte. Nej, det är bara 2 stjärnor. Om det hade varit 5 jag skulle... Nej. Du, det där var inte så smart. Det där kommer du betala för väldigt mycket. Äckel. Så, nu sticker vi från polisen. Innan den hittar oss, som den är redan. Men nu är vi i alla fall inne här. Vi tar och ringer. Vi ringer Lester. Vi tar och ringer Lester. Jag orkar inte. Vi tar och ringer Lester. Jag orkar inte.
if it isn't my creepy silent friend. How can I help? No problem. I'll get him off your back. Okej, bra. Då ringer vi akuman här. Eller snarare ringer efter akuman. Andra gången idag. What? Ja, oh, just det. Då ringer vi. You need something, huh? One of your rides? Let me know. Akuman. I'll get there as soon as I can. Va? Kan du inte? Är det en polis? Ja, det var en polis. Fuck, fuck, fuck. Varför siktade jag? Jag är jävla onödig. Ja, stamp i staden med poliser efter oss. Fett kul. Ja, nu krockade vi. Poliserna kommer säkert hinna döda oss på den här sekunden. Då sticker vi. Vad ska vi stanta? Vi stegrar. Upp på gräset här. Och sen, boom! Eat the stunt, bitch! Här såg jag på El Chilis video att det var någon jävla full. Ja, där blev det lite konstigt. Vi fortsätter här, ska vi hitta någonting. Sorry så mycket för det där. Alltså, det var ju inte direkt meningen att vi skulle göra det där. Det var inte direkt meningen. Eftersom att vi är efterlysta och håller på. Så, ja, vi ringer en ny. Vi gömmer oss här. Vad ska vi göra? Vi simmar över till andra sidan och ser vad som finns. Jag behöver bara gå på toa. Min kompis tar över i några sekunder. Tjena, tjena. Du är att Sixten ska gå pissa. Så, tjena. Alice, kan du gå? Alice är min syster. Gå. Han ska köra här. Men gå. Gå. Ja. Sorry för min störande syster. Tänk att vi... Jag ser Sigge bli glad när han kommer tillbaka. Jag ringer och fixar tillbaka motorcykeln. Prenumerera. Hello. Och like. This is Morse Mutual Insurance. Allting, så I'll do my best. Jag är med hans dag. Då kommer han tillbaka här. I can't get your ride over there right now. Tjena, tillbaka. Vad har min kompis gjort? Vad har min kompis gjort nu då? Okej, vi handlar alla runt så. What the fuck håller du på att skjuta på radio för? Jävla onödig. Nu kör jag fortfarande min kompis. Nu kör jag. Nu kör jag igen. I'm on the clock. What you want? Some wheels? Okay, I got stuff to do. Okej, idag är det lite folk här med oss. Jättelysta, lite folk. Skit i det.
Nu kör vi. Vi är inte efterlysta. Var det nice? Jo, där. Nu blev det. Där borta är vår motorcykel. Vad kul, va? Nice. Nu ringer vi hit den. Jag orkar inte springa hela vägen. What you need, boss? Some wheels? Police, I can bring them around. It's coming at you. It coming at you. Skjut dem inte på jobbet. Och så skjuter de då. Och eftersom vi tre stjärnet efterlysta så tar vi vår lilla Akuma. Just nu kör min kompis här. Som ni vet kanske från spelproffsen. Jag måste säga det här i varje video. Eller nästan. Prenumerera gärna på min kompis video. Kanal nu. Jag måste lära mig lite. Prenumerera gärna på min kompis kanal. Spelproffsen. Prenumerera heter det. Nu kör jag här. Jag kör upp. Här kör. Stuntman! Ja, vi missade hela skiten såklart. Som ni ser så inte köra min största grej. Jäklar, vi har en bil. Kan vi köra upp här på väggen? Nej, kunde vi. Såklart vi inte kunde. Eller kanske. Kan man. Ska vi fortsätta här? Jag är så jävla dålig på det här. Så det går inte att vara dåligare än mig. Sämre. Boom! Lite stant levde i alla fall. Nu fortsätter vi här. Så jag önskar att vi hade dumper. Det skulle vara väldigt nice att bara mosa folk. Måste ha fan. En dumper är typ någonting som... Ja. Som kan... En, typ som en hjullastare. Om ni vet vad det är. Annars googla, för jag tänker inte rätta. Googla en dump. What the fuck? Vart är min lilla motorcykel? Vart är min motorcykel? Nu sitter jag på min motorcykel. Och därför ska... Ser ni bron? Bron! Ja! Det är den bästa! Stanten. Han kommer! Skjuta! YOLO! Han försöker döda mig! Hon! Sådär, nu dog jag. Har du liv? Alltså, YOLO. Seriously. Nu sticker vi iväg så den inte hittar oss. Fortsätt framåt, bitch. Inte för att ni... Jaha. Mm-hmm. Ja, jag trodde det var lite mindre fart än sådär, men strunt i. Om ni hör prassla lite så är det... Att... Ingenting. Det är bara lite rörigt. Vi har inte fått någon direkt ställning. Vi kör med vanlig mikrofon. Det här ska bli kul. Vad gör polisen här? Fuck it! Här står en YOLO dump truck såklart. Stor polis! Ska de döda mig? Ska de döda mig för att jag kan köra här av ett backspegel på deras bil? Ska de det?
Ja, det var väldigt schysst av dem. Nu tog de akuman också. Ja, det var ju väldigt schysst. Ja, nu har vi ingen motorcykel längre. Nej, de har satt på passive mode, vilket inte mörder om. Det här är ungefär en damper. Oh, bitch. Ska jag hoppa på? Ska jag följa med, Batman? Ska jag följa med, Batman? Vi tar en bil och hänger med Batman. 200. Hoppas ni vill hänga med mig, för jag dödade honom. Jag trodde det var en tjej, men det var det inte. Varför åker den runt? Nu kör vi upp på rampen, fast vi har väldigt lite fart. We're flying! Det går väldigt bra för oss på YouTube-kanalen. Vi kör GTA och vi är stadsmästare. Jag kör GTA och vi är stadsmästare. Jag är stadsmästare. Och lite svårt med... What the fuck? Såg ni vad den här bilen gjorde? Jag körde in i den där backen. Okej. Okay. Jag orkar inte med den där jävla bilen. Den här ser snabbare ut. Snart är videon slut. Jag har spelat in i en halvtimme snart. Jag ska bara krocka i den här gula bilen. Sen är videon slut. Precis när jag krockar i den gula bilen. Tack för ni kolla, men nu ska vi krocka in den gula bilen. Om vi hinner i kapten. Klart vi. För den kör ju lagligt. YOLO! Så! Nu är videon slut för idag. Hej då! Lol.